Så, välkomna tillbaka från fikat. Vi kör igång direkt med att introducera Anders Berglund som första antikvarie och arkeolog på Västergötland museum. Arbetat mycket med uppdragsarkeologi men också informations- och utställningsproduktion. Och det anknyter förstås till ämnet för idag, Stadsgeis Västra Götaland. Välkommen Anders. Tack. Ja, jag tänkte ju säga, vad gör jag här eftersom jag kommer från Västergötlands museum och ska prata om ett projekt som Länsstyrelsen bedriver och har bedrivit. Den frågan är väl ganska enkel. Det är så att jag är en av flera operatörer i det här projektet. Jag ska prata om en kort stund här i Stenhammarsalen. Det här är väl någon slags hågkomster om mitt liv som operatör i det som kallas Stadsgeis Västra Götaland. Och nu har jag redan här fått frågor om vad den lilla QR-koden går till som står där i kanten. Jag vet inte om den funkar, men den landar i en rapport som sammanställdes 2016, tror jag, som beskriver det nationella läget för olika stadskris. Och som jag, tack och lov, inte har någonting med att göra. Så att jag kickar igång det här. Jag kan naturligtvis då berätta om mitt liv i Västergötlands museum också. Men det är inte därför ni är här och lyssnar på det. Utan jag tänkte prata om Stadsgeis. Och då är ju det... Ja, alla här är ju inte arkeologer och bekanta med ett sånt begrepp. Det är ett sammansatt ord ska vi börja med. Det är väldigt enkelt. Därför att i det ena förledet har vi begreppet stad. Eller ordet stad. Som vi kan göra komplext, men vi har väl ändå en gemensam uppfattning om vad det är för någonting. Men det, som begrepp i den bästa av världen så kan vi intuitivt omsätta det i den här typen av kanske kontinental medeltida stad. Vi kan diskutera stadsprivilegier, är det som gör en stad kanske. Folkmängd, bebyggelseformer, stadsplan, torgbildningar, förekomsten av ett borgerskap. Ett grevskap, någon som styr och ställer i det. Men vi ska inte irra bort oss i en förklaring vad en stad är, utan vi kan väl tillsammans här enas om att en stad är någonting som i våra sinnen kognitivt ser ut lite som det här på låtsas. En medeltida stad eller en eftermedeltida stad i någon form. Och därmed har vi kanske pratat, eller jag har pratat väldigt kort om att förledet i Stadsgeis är ganska okomplicerat. Det är alltså det ena, vad är du? Sen är ju det här, den här lilla bildillustrationen ger ju sken av att vara en gammal stad till en viss del, stadsmur och sånt där. Och det ligger ju ett tidsperspektiv i det här med Stadsgeis också. I de flesta städer som har någon aktningsvärd ålder så finns det ju under marken en hel del avlagringar som är spår ifrån landet länge sedan. Arkeologiska lager och annat. Det var förledet stad. Efterledet Geis är ju kanske också väldigt enkelt för många, men man kan ju säga att det är ju en form av data och annat som går att manipulera. Det ska inte förväxlas med geografisk information. Det är ju det man sysslar med som man stoppar in i ett Geis. Så var är du? Har jag nästan ändrat rubriken till i nästa fråga som visar Geis i en viss form. Att jag visar en bild på en engelsk läkare som heter John Snow berättar bara att jag vill tala om att Geis låter väldigt mycket datateknologi. Det är ettor och nollor som omsätts i någonting. Det är någonting som är datastyrt, går via mikrochip och annat i dataprogram som SRIS programsvita eller QGIS eller något annat. Men det är inte så säkert därför att den här mannen, John Snow, han ägnade sig på 1800-talet av att ringa in en koleraepidemi i London. Genom just att bedriva ett slags GIS-studier. Han satt med en London-karta och noterade vad sjukdomsfall i kolera dök upp. Och sen började han pinpointa dem i kartan och kom fram till att det var en brunn på, jag tror den hette Broad Street eller något sånt där, som var källan till det hela.
Så vad han sysslade med var egentligen att kartlägga företeelser, analysera dem och sen putta tillbaka det här till någon slags händelse. Garanterat opluggat utan ström, och det där har väl hänt långt tidigare också, att man sysslar med lägesbunden information i någon form. Det var som jag sa till någon förut, det borde man ju rimligen ha gjort under jägarstenålder till och med. Att man vet var flockar, jordar rör sig, och att man har en kognitiv uppfattning om det här som bringas vidare till nästa generation, så att även de kan gå på jakt ute någonstans. Så var står vi här? Vi står med lägesbunden information som har bakomliggande data. Det är StatsGIS helt enkelt. Och då var jag klar. Nej, det var jag inte alls det. Jag ska fortsätta. För det här handlar ju om stadskärnorna då. Och då handlar det så enkelt om att våra stadskärnor exploateras och grävs ut. Jag jobbar ju som arkeolog. Och jag är en av de människor som har tillbringat en ganska stor del av yrkeslivet genom att förstöra fornlämningar och ta bort dem. Och det var ingen som reagerade på det. 4000, vilken jävla buse. Därför att mitt första uppdrag var egentligen att bevara fornlämningar. Ska vara. Men jag har livnärt mig på det genom att det är sånt arkeologer inom uppdragsverksamhet gör. Vi förstör. Och vi ska också lämna någonting tillbaks efter oss. En dokumentation. Någonting som ska sparas. Om det sen är i pappersform eller i digital form, det kanske inte spelar så stor roll nu, men det där är någonting. Vi ger en i många fall ganska taskig ersättning för något vi tar bort. Poff. Och det ska dokumenteras. Det kan också vara en bra ersättning naturligtvis, men vi byter ut någonting. Det här kanske var ganska okomplicerat för 100 år sedan och i ett garanterat opluggat 1920-tal. Den här bilden är tagen i Skara någon gång på 1920 när man byggde en bank. Grundgrävning på den tiden gick ju ganska långsamt till. Hästdragen, jordtransport, människor som grävde, eller i det här fallet män då, som grävde med spadar. Och det fanns tid för någon museiman att gå ut och dokumentera och titta på det här och göra en beskrivning av det som togs bort. Så redan tidigt så fick man lite koll på att det finns ju faktiskt äldre avlagringar i städer. Någonting som man uppmärksammar bland annat i Göteborg på inför det här 100-årsjubileet för 100 år sedan. Inför Göteborgsutställningen så gjorde man utgrävningar runt om i Västsverige på en massa olika ställen för att samla in information om föregångare till Göteborg. Och bara för att slå ett litet slag, då kan man säga att det gjordes arkeologiska iakttagelser i Skara redan på 1780-talet som faktiskt är inputtade i den här databasen jag ska komma till så småningom. Vi ser om detta funkar. Det här var en lycklig tid förr i världen. Samhället växte efter kriget naturligtvis och började bli en... Vad ska man kalla det? Helt enkelt att man blåste ut stadskärnor ganska kraftigt runt om i hela landet. Där råkar väl vara Stockholm om jag minns rätt. Vi har snott det från en film som går på SVT Play. Men som heter Min ungdomsstad och sånt där. Men poängen är här att det som har hänt fram till 60-70-talet är att nu helt plötsligt kommer det stora schaktmaskiner och annat som börjar gå undan och man börjar gräva ut väldigt fort det här som specialisterna, arkeologer och många andra känner till innehåller kulturlager och avsättningar som det inte ens fanns tid till att göra vettiga dokumentationer av. Saneringen av stadskärnorna runt omkring medeltida städer ledde till att det börjar bli en liten diskussion om det här var så bra. För att egentligen enkelt uttryckt struntar man i att göra undersökningar i väldigt många fall. Det här blev vad man kan kalla ett antikvariskt problem. På 1970-talet satt man i möten och diskuterade det här på expertnivå och blev lite bekymrad över att det inte ens fanns någon
allmänt accepterad definition av begreppet statsarkeologisk undersökning egentligen. Det var lite hur som helst. Hur skulle man bedriva detta på? Så att alla ansvarsmyndigheter, länsstyrelser och skrev likartade beslut över landet. Det var lite bortgrävningar som skedde och därför föddes en idé om att samla information om medeltida städers kulturlager och kunskapsläget kring hur det såg ut. Det pratar man om på tidigt 70-tal. Och i slutet på 70-talet, andra hälften 1976, så drogs ett stort nationellt program, ett projekt igång som hette Den tidiga urbaniseringsprocessens konsekvenser för nutida planering. Ett långt och bra ord som säkert tilltalat statliga bidragsgivare, men den kallas kort och gott medeltidsstaden egentligen. Och många är det väl kanske till och med här som känner igen den orange rapportserien. Det här var nog flera år innan Guantanamo, då kanske den orange har blivit en belastad färg delvis, om man inte kom från Holland förstås då. Målet med det här projektet, det har jag inte skrivit i min lilla bild, men det är om jag högläser ifrån min egen anteckning, det var att detaljerat kartlägga och beskriva den statsarkeologiska situationen och dess konsekvenser för den fysiska planeringen. Det låter ju bra som något, men tanken var liksom att samla den kunskap som man hade dragit på sig allt ifrån 1700-, 1800-tal, 1900-tal. Alla arkeologiska observationer skulle in i någon form av register. Så man kan prata om det som att man började plocka ihop det som arkeologer hade producerat i form av ett standardiserat blankettsystem och karta. Så vi har egentligen redan här en form av GIS. Det kanske många tycker att det där är väl egentligen bara bullshit, skitprat. Men det är ju ändå då bakomliggande data i blanketten plus en plats i kartan som knyts ihop. Och det här börjar man med på 70-talet då, andra hälften. Och tanken med det här var att man skulle få fram ett underlag hur man skulle förhålla sig till statsarkeologi över på i handläggning och myndighetsbeslut med mer. Rapporteringen gjordes i de här rapporterna, statsrapporter. Då har jag visat en sån i alla fall. Och ja, det har ju skrivits lite om det efteråt, för i en del fall så har man tyckt att det följde en ganska formell mall för hur saker skulle se ut. Det har blivit lite arkeologisk kritik ibland, men den har ju kommit efteråt. Och Hans Andersson som var projektledare för det här har beskrivit i en bok att han skriver att det här gänget, det var en ganska stor del av 70-80-talets arkeologer som sysslade med detta. De var entusiastiska och glada och i den antikvariska verksamheten kunna ge statsarkeologin en viktig roll. Och det är så. Man bedrev verkstad och verkstad blev det. Projektet resulterade i ett 70-tal rapporter för landet och i dem finns då kartor med länkar till data i samma rapport. Och i ett väldigt enkelt maskinskrivet utförande för distributionen. Inte alls särskilt sexigt egentligen, men informativt på det sättet. I många fall också ersättningar för rapporter som kanske inte ens var skrivna. Det här var egentligen inte någon slutprodukt, utan det här skulle betraktas som, jag vågar inte säga det, levande underlagsmaterial. Det låter som levande dokument, men det är ett ord som är ett bo-word. Den levande delen i alla fall fick namnet SR, Statsarkeologiskt register. Det här är då en avslutningsbild. Ja, det står ju. Statsarkeologin slutar ju inte i och med att det här projektet avslutades 1984, utan stadskärnan grävdes fortfarande ut. Men nu hade man med tiden lärt sig lite mer att ta hand om det här, göra dokumentationer, arkeologiska grävningar och en datainsamling en mass på olika håll och redovisningar. För att uttrycka sig högtidligt så fortsatte den medeltida stadens narrativ även efter det att projektet hade långsamt gått en falnande tid till mötes. Så. Ett problem som togs upp i slutet på 80-talet, då det är egentligen det, hur skulle man då lyckas hålla liv i det här? Ajourföra det på statlig nivå? Och jag vet inte riktigt, det kan vara att jag förenklar sanningen här, men här är ett dokument vi hittar på ATA när vi letade lite i det här, som beskriver hur man skulle ajourföra det, förslag och tips på saker.
Men det blev inte riktigt helt jätteimplementerat, utan långsamt ebbade ut, så att de sista noteringarna för ett gemensamt nationellt register, de ebbade ut på 89-90 någon gång där. Och blev inte någon distinkt tydlig fortsättning på den här nivån. Projektet var ju över dessutom. Bygget av det här rapporter och resultat och grävningar, den fortsatte ju långt ut. Och det, även om det här centraliserande kittet släppte lite någonstans 89-90. Men på många håll bland de som sysslade med arkeologi så fortsatte man ju köra och hålla på med att uppdatera sina egna register. Lite dumt var att man under några års tid på Riksantikvarieämbetet höll på och fortsatte uppdatera stadsarkeologiska registret manuellt. Men man talade ju kanske inte alltid om det jättetydligt ut till de olika ställena i landet där man satt och förde egna register. Så att det förekom en slags dubblering. Det tycks alltid bli så kanske på olika sätt. Men tack och lov, på många olika håll fanns det människor som var intresserade för sig för det här, som har fått inspiration och som fortsatte att bygga sina egna register och annat. På institutionell bas också. Jag behöver inte nämna några, men Sigtuna var väl ett av de som utvecklade sådana här, Stockholm, och är det fler för ställen? Ja, jag behöver inte ha så fler in på det. Så runt om på olika stugor, nu säger jag museer och institutioner och annat som sysslar med medeltidsarkeologi, så fixades det och knåpades det med register när man fortsatte att bygga på någon form av grävningsregister. Sen så är det ju så här att förklaringen på den här rubriken, det sitter i väggarna, det är egentligen att här vid Stadsgis Västra Götaland kanske har lite sin bakgrund i det faktum att det bedrivs fortfarande och har bedrivits projektverksamhet vid Länsstyrelsen på, jag kommer ihåg lokalerna på Ekelundsgatan, man kom dit i början på för hemskt länge sedan, så satt man och gjorde tok digitalisering av fornminnesregistret undan för undan, och det kanske är dit man skulle kunna knyta det här, att metodmässigt och inte minst projektmässingsinställningen fanns på Länsstyrelsen här, och därför ligger det väl nära till hans att tro att vi skulle kunna lyckas med att få till ett register här slutligen. Vilket är kanske en sak som är ett sidospår här, men jag tror väl det är viktigt själv då att sådana institutioner som länsstyrelsen ska väl också syssla med någon form av projektutveckling och projektverksamhet och inte bara sån här tråkig handläggning. Ja, den är inte alltid tråkig, men den är ju väldigt formbunden. En större dynamik kan behövas också. Alla kan inte bara handlägga. Och det var väl det kanske som delvis satt i väggarna här, projektmaterial. Stadsgidsprojektet i Västra Götaland drivs då av Länsstyrelsen i Västra Götaland län. Jag var en av de operatörer som höll på att samla in och plocka in och trycka ner data på något sätt under en kort tid. Projektet inleddes 2010 med Göteborg, tror jag det var, som en pilot. Jag behöver inte peka ut Göteborg på kartan. Vi är ju i Göteborg, dessutom en liten bit ifrån stan som ligger där. Den gamla staden. Och målet med det här blev ganska konkret. Rakt upp och ner. Om jag nämner två syften så är det ena var kanske att skapa ett handläggarstöd för antikvarier på Länsstyrelsen som då skulle kunna komma åt den viktiga information som finns. Men det fanns ju också så en tanke om att skapa ett webbaserat GIS där man på Länsstyrelsens hemsida i första hand skulle kunna få ut det här i ett tidsskåp så man kan liksom peka och klicka och få information. Det är väldigt basic, ganska enkelt, en sån här what you see is what you get-lösning. Plopp, där man får upp grundläggande data. Ingen stor grej, va? Men det skulle vara riktigt bra även för professionella och det civila samhället. Så, datainsamling. Ja, det behöver vi knappast titta på, för det är vad jag har pratat om tidigare, från blanketter och annat. Och nu skulle jag egentligen avsluta med att försöka visa detta. Var det ett eller två fingrar?
Okej. Det finns och det lever, men vi ska se om jag får igång det här, för det här var inte helt lätt, för den är delad skärmen. Ja, det kan du göra en liten, så säger jag något under tiden. Det här ligger alltså ute sedan 2017. Nu, eftersom jag inte jobbar på Länsstyrelsen, så kommer jag inte ihåg den historien riktigt, men jag kan få en så fler. 2017 lades det här ut på webben. Det här blir som när Bill Gates visade, vad var det, Windows XP, och allting bara blir blått helt plötsligt bakom honom. Det är jätteroligt, det finns säkert på YouTube. Där har vi någonting där, och nu är väl egentligen min tid ute. Men, och det här är som att ha en skinkmacka i handen ungefär. Jag kan inte sköta en styrplatta. Ja, ah, det funkar inte. Det var nog slut på min tid här. Men... jag berättar istället väldigt levande till den här blå bakgrunden. Jag fick en sån Bill Gates. På Länsstyrelsens informationskarta finns det ett skikt som heter stadsgis, där man kan titta på geometrier, figurer, klicka på dem och få upp bakomliggande data som berättar att just den här arkeologen gjorde en arkeologisk undersökning 1971. Och där får man fram schaktdjup information som man behöver i kort form. Det finns också en länk till en rapport, om det finns en rapport, som man kan hämta och ladda ner. Och inte nog med det, damer och herrar här i publiken. Det finns också faktiskt ett stadslager som heter, som är en koppling till Olga Dahls register över tomtägare och rotägare i Göteborg, som är upplagt, beforskat någon gång på 1910-20-talet och som sedan är digitaliserat, som ligger också. Man kan klicka på en tomt och få upp en beskrivning av vilka som bodde i roten. Och det är också utplockat ur lite domböcker. Så vill man veta ungefär vilka som slogs utanför, inte gamla port för det ligger på fel ställe, men vad heter det, Golden Days där nere någon gång 1694 eller något sådär, så står det säkert en sån uppgift i Olga Dahls register, vem som fick på käften då och vad påföljderna blev. För hon har varit inne och plockat i domböcker och annat. Denna fantastiska kvinna som gjorde detta. Vi hoppar över det här med kartan. I call it a day. I rest my case. Men, för nu har nog den här minuten gått, va? Ja. Okej. Okay. Då var det ett finger jag såg. Tack så mycket, Anders. Jag är säker på att det gått... Tack så mycket. Vi har inte tid för frågor nu, men jag är säker på att du är tillgänglig om det är någon som har någon fråga efteråt, ja, eller i passen. Det är Länsstyrelsens projekt, så att de kan svara på frågor i så fall. Okay. Jag skjuter inte på pianisten. Tack så mycket. Ja, tack. Tack, du får också. En mugg. Tack. Tack så mycket. Varsågod. Tack. Tack.